Så ska vi över till film. Kompis kompis bang bang heter en ny film om mobbning i skolan. Det är Motalabon Janni Jokinen som ligger bakom filmen. Igår spelades scener in på Platens gymnasiet i Motala. Om den blir som jag har tänkt, så är tanken att den ska skrämma folk från att inte riktigt gå så långt som det har gått här. Och samtidigt också hjälpa föräldrarna att märka vissa signaler direkt när de blir mobbar. För det är mycket sånt också, att det samtidigt också påverkar föräldrarna att de märker kanske någonting i förväg. Det är med de senaste årens skolskjutningar i USA i åtanke som Janni Jokinen nu gör en svensk tolkning. Han vill visa att det bara kan vara en fråga om tid innan det händer i Sverige. Jag anser att mobbning är ett angeläget ämne. För oftast så börjar de prata om motverkade för sent, när det redan har gått för långt. Hur är det att spela mobbad? Ja, det är väl... Alltså, eftersom det är film så är det inte direkt... Alltså, man tar inte åt sig liksom. Men jag har ju blivit det själv, så det är ju... vet ju hur det är, men det är ju bara att spela ut och hänga med liksom. Den här scenen idag, hur har du förberett dig för den? Jag försöker väl att tänka lite onda tankar. Nej, men alltså, han är ju i den här scenen, så är han ju inte liksom bara liksom så ond. Han liksom, han vill ju kanske innerst inne inte, men det är ju hämnden som får honom att göra det, så att jag försöker väl liksom att vara lite ond, men ändå liksom lite så här växlande också.